Ja, hej och välkommen till Vaktbandets Youtube i Smedjebackens kommun. Smedjebackens kommun. Tekniska kontoret i Smedjebackens kommun har fått ett litet problem. Det har synts en ny typ av fåglar som häckar på torget. Jaha. Det är mer och mer vanligt. De springer omkring där med mobiltelefoner. Jagar såna här, ja, är det Pokémon eller snapchattare och TikTok och allt vad de heter. Jag kan inte det, men och rätt som det är när man springer runt där och ska nära på få tag i någon sån där pjäs, då tar det slut på strömmen i mobilen. Och hur ska man kunna leva utan mobil? Jo, då har de bett Backby Anders bygga en fågelholk. Och det är inte vilken fågelholk som helst. Det är en USB-holk. Här kan man gå dit och sätta i sladden i sin telefon och ställa den på en liten hylla där inne. Man kan ladda 4 telefoner samtidigt. Sen kan man sitta på en parkbänk och vänta där, eller man kan spela schack eller vad man nu hittar på medan den där laddar. Så jag har fått i uppdrag att rita ihop lite plåtar och har fått dem där utskurna av Repay i Ludvika. Före detta Vilas. Laserskurna. Det ser ut som om man skurit med en kniv. Hur fina som helst. Så jag ska ta och putsa av hörnen och vassa kanter på dem där. Så ska vi se om vi kan snå ihop en sån där. Och få upp. Så det är klart om det har ström i mobilen. Här har vi bara en, liksom en hylla. Eller vad vi ska säga. För de här kommer att sättas fast på den här. Så här ska du kunna ställa dit en iPhone. Och samma på andra sidan. Och sen har vi ju, det är ju hål där under. Bara för att på den där sidan ska vi ha en löstagbar. Den här plåten ska vara på den där sidan. För man tar nämligen bort den här långsidan för att komma åt elskåpet som kommer att bli att sitta här. Det sitter ju en eldosa där med 4 USB-uttag. Så den där plåten, ni ser här är det en med hål, så den ska sitta på den där sidan och den ska vara, den måste vara demonteringsbar. Och så blir det tak över den där då. Och så ska han sitta på ett rör ute i, det står ju stora lådor med, som är gjorda av kortenplåt. Som står, hela torget är fullt med blomlådor i kortenplåt. Och det här är också kortenplåt. Och ja, vad är det för skillnad på korten och vanlig plåt? Ja, det här är precis som vanlig plåt egentligen. Man svetsar som vanligt. Men det är någonting i som gör att när rosten sätter till, för han ska inte målas. Utan när man har svetsat klart den här, då kan man gärna duscha på han lite saltvatten. Doppa ner han i saltvatten. Då tar det 3 dagar så är han så där rostbrun. Du ser, här har det börjat lite grann, men han kommer att bli som det här över hela ytan. Och det går fort. Och på just den här plåten så bildas det, det är som ett skyddande lager. Så det är inte som en gammal Volvo när man har svetsat i golvet på den och det ser ut på det där viset. För då är det snart hål igenom. Nej, det där blir, alla sådana industriskorstenar som man ser som är rostiga, de är det oftast kortenplåt i. Och så även med blomlådorna. Men vi ska tänka till lite så vi svetsar det här i rätt ordning så vi kommer åt allting nu. Så ska vi se hur han blir. Och botten ska ju höjas upp så det kommer att bli jämnt med infarten här. För skulle det regna eller snöa in så kan vattnet rinna ut. Dessutom har jag ju skurit upp i hörnen så vattnet kan rinna ut. We'll be right back.
Ja, den här luckan ska ju vara demonteringsbar. Och då har jag gjort som så här. Att jag har tagit små plattjärnsbitar och borra och gänga. Och så skruvar man fast dem så där. Allihopa så kan vi svetsa den där på baksidan. I här alltså. Inte i luckan, då blir det inget bra. Och sen kan man byta till... För de där fåglarna som häckar på... De kan få för sig att de ska skruva upp det där och titta hur det ser ut inuti. Så vi ska sätta i lite svårare skruv där till att börja med sen. Men nu hade jag bara de här. Ja, så där vart den lilla holken. Det lär vi väl slipa och ta reda på lite det. Men, ja. Och här blir det, här är luckan då med elskåpet. Ja, då har det slipats lite och grejats lite. Och jag menar vi, ja... Det ska ju inte vara någon särbehandling. Så om den här plåten sitter åt det här hållet här. Då ska han göra det här på andra sidan också. Tänkte jag först. För det här med lika behandling. Men nej. Nu får faktiskt den sitta så här. Jag tror det blir bättre utifrån. Det är klart om du har varit inne i lådan och tittat ut. Då har det ju varit bättre om hade jag och haft den som jag hade från början. Då. Men nej. Nu får det bli så här. Så det som fattas nu det är att vi ska ha dit ett rör i botten. Det är ju nämligen ett hål ut i botten som elektriken ska ju in i den här luckan. Här är det ju inget USB-uttag utan här är ju installationen. USB-uttaget blir ju att sitta här på sidan och lika på andra änden. Så här... Fåglarna ska ju inte vara inne i den här luckan heller. Men ja, i alla fall så kommer ju kabeln upp i röret i rabatten. Så han går in i botten där. Så därför ska vi ju då sätta på ett rör med en bult igenom som man kan... Och det ena röret ska då svetsas fast i kortenblomlådorna. Och så hänger man på den där. Ja, då sitter det en rörstump där. Och så trär man på det här och sätter igenom en bult där. Så. Vi får se hur långt röret blir. Det får man lov att kapa. Och när vi vet hur det ser ut på torget. Ja, som ni ser så har holken fått lite färg invändigt. För att ljusa upp det lite. Nej, men det blir ju sån här rost... yta så då kanske det blir lite, känns lite renare att stoppa in mobiler där som ja,
om man är lika rädd som jag om mobilen. Nej, men då, och här har vi då, för de som inte vet vad som finns bakom den här luckan, så kan ni ju titta nu. Så kommer det här elskåpet att sitta här. Och en, det blir ju en plåt på där. Nej, men då kan man bara ta telefon och sin medhavda kabel. Öppna luckan här, sätta i sladden och sätta i den där. Och så kan jag ställa den här. Och så kan jag åka lite skateboard medan jag väntar på att den där ska ladda. Eller om jag sätter i sladden då och lägger den så här. Utifall att det kommer någon mer och frågar, finns det någon plats hos dig? Jag är ledsen. Möjligtvis på andra sidan kan jag säga då. Men det finns plats för två. Och två till där då. Och på den här sitter uttaget på höger sida. Det blir så automatiskt. Men sen ska vi ha upp en lampa i det här. I taket här. Så det lyser upp. Lyser upp och syns ut genom bokstäverna. Så det tror jag blir bra. Men det får väl elektrikern ha fixat när han kommer på torget. Ja. Då har väl jag gjort mitt i det här plåtkojeprojektet. Nu ska det upp ett rör i rabatten på torget och montera den här, och en elektriker ska dit och dra fram ström. Så ja, jag kommer väl att åka dit och filma lite när han har suttit där och är färdig. Och kanske infunnit sig i den nya rostfärgen. Annars får ni väl åka dit själva och titta. Ta med mobil och kabel. Så kan ni ladda där. Och åka skateboard eller spela schack eller vad man vill nu göra under tiden. Men ja, vi får väl se då. Det kanske blir livat i holken på lördag. Det visar sig. Men vill ni se mer sånt här, då klickar ni där nere till höger på prenumerera. Då kommer det notiser om nya filmer. Annars så får ni ha det bra. Så hörs vi. Hej!